Men Johan, du har inte gjort någonting med dina älskade Coca-Cola-glas på riktigt länge. Nej, det är korrekt. Det har jag tydligen inte gjort. Det är väl mycket därför att vi idag ska göra en amerikansk klassiker. Vi ska göra en Coca-Cola Floater. Snacka med någon som kommer från USA och alla har en relation till klassikern Floater. Vi pratar alltså Coca-Cola och vaniljglas i ett bra glas förstås. Som man sen kan addera lite olika godsaker till. Och det här är ju, alltså det är så gott att dricka det här på sommaren. Det är en sån riktig klassiker. Jag tror att man kunde typ beställa sånt här på McDonalds tidigare. I Sverige är det annars ganska svårt att få tag i det men det är väldigt, väldigt lätt att göra det själv och det blir väldigt, väldigt gott. Och Nu är min tanke att vi gör en basic och sen toppar vi den för att få den ännu lite godare. Och sen har vi ytterligare för att göra den lite vuxen. Först tar man då ett bra glas. Det här är ju då Riedels Coca-Cola-glas. De här går just nu att köpa till ett riktigt bra pris. De kostar 349 spänn på Kitchen Time. Länk finns i beskrivningen under filmen. Och för att vara tydlig, Kitchen Time har inte sponsrat mig med det här men det är en affiliate länk så jag har lite ersättning på köp som görs via den och det är ett sätt som är att Kunna ja, göra det här på heltid helt enkelt. Och det som är coolt med de här glasen, det är ju det att... Oh, jag har ju pratat om de här massor. Ni som har hängt på kanalen i typ med ett halvår vet ju hur passionerat mycket jag älskar de här. De, det kan ju tyckas konstigt att Coca-Cola smakar så mycket bättre i olika glas. Men faktum är att det är så sant. De här lyfter verkligen fram liksom, de rätta smakerna. Det är en tunn kristall. Det, när kolan rinner in i munnen så blir det liksom rätt upplevelse. Och alltså, första gången jag testade de här jag var helt blown away. Jag kan lägga en länk till beskrivningen här under filmen också. Nu tar vi ett sånt här. Och sen ska vi förstås ha Coca-Cola. Och då kör jag den i glasflaska därför att jag tycker att det är ganska lagom mängd. Och så har jag förstås i vaniljglass. Nu kommer jag ha i små pretentiösa kulor som jag har gjort. Och det gjorde jag genom att jag tog upp en bit vaniljglass, och gjorde det en kula och stoppade in i frysen igen. Det går ju självklart att bara skopa upp lite med en sked och stoppa i. Kör gärna på någon som har ordentligt med vaniljsmak. Det bidrar med så mycket till den slutgiltiga produkten. I version två då ska vi ha i maraschino körsbär alltså, Ni vet såna här cocktailkörsbär, de här rosaaktiga. Alltså, de är så de smakar ingenting, de smakar bara socker. Det här är riktiga körsbär som är inlagda i en grym sockerlag som har liksom fått smak av körsbären också. De är nästan liksom som sockerlagsinkokta. De blir mörkröda. Och den här sockerlagen, den doftar så mycket körsbär. De här går att beställa på nätet. Jag tror att man kan köpa dem på typ barkonsult. Och barkonsult har jag ingen som helst samarbete med men jag har lyft dem tidigare för jag tycker att de är så himla grymma. Jag funderar på om vi skulle ta och försöka åka dit någon gång och bara få rota igenom deras lager. För de har verkligen allt man behöver till en professionell bar som man kan beställa till, he till hemmabaren. Det kan ju skena hur mycket som helst. Men när det kommer till sådana här körsbär. Alltså ha dem på en dessert, ha dem när du gör en whisky sour, ha dem i drinkar i övrigt. Liksom, eller bara använd syrupen till det vi ska göra idag. Eller, pff, ja, de är vansinnigt goda. Och det ser lite bättre ut med såna än de här rosa trötta cocktailbären. Och så ska vi ha lite vispgrädde på toppen. Va? Då har man i en sifon, det är ganska smidigt. Eller så vispar man den för hand. Och sen i vuxenversionen, då ska vi ha i lite... Och sen i vuxenversionen, då ska vi ha i lite Jim Beam. Alltså det här är ju Kentucky straight bourbon whisky. Tänkte inte jag säga mer om det här, för jag är så dåligt insatt i de här och jag får alltid slag på fingrarna eftersom att jag säger någonting som är fel. Men här har vi liksom bourbon och i det här, eftersom att det är från USA, måste det vara bourbon. Nu fokuserar vi på floaten. Så här gör man. Då börjar man med att ha i glassen. Och nu har jag gjort i ordning tre kulor. Ah, excellent! Kolla hur den kommer att glida ner igenom med lite hjälp. Puff. Puff. Och så häller man på cola. Det blir väldigt skummigt så här eftersom att kylan gör att kolsyran släpper. Sådär, va, här har vi nu en basic floater. Den här äter man med sked eller ett sugrör. Och den är fantastiskt god. och Man kan självklart i ännu mer glass om man vill det. Men nu gör vi den här 2.0 kan man säga. Och Guds uttjatat. tar vi lite maraschino-körsbär Och så tar vi syrupen. Och så häller vi i det. Ett par så här. Ett par halva teskedar är väl kanske mer korrekt beskrivs. Och så toppar vi det här med vispgrädde. Och så lägger vi på ett körsbär ovanpå. Sådär va? Och om vi nu tänker oss att hej, vänta, vi gör vuxenversionen av det här. Då häller vi in en liten skvätt bourbon också. Och som ni kan se så missade jag lite. Johan, det här går verkligen jättebra. Du är så skicklig på det här. Du borde göra mer sådana här filmer. Ja, då är det inte så mycket mer kvar att göra än att provsmaka det här. Yay! Mm, mm, mm. Okej, jag tar ett sånt här äh, härligt metallsugrör som jag hade vi det här till? Moscow Mules. Jo, vars hörni. Jag gillar ju när det blir lite körsbärssmak på det. Svag bourbonsmak. Inte så att det över. Åh, oh, gud så gott. Mm. Så kan man äta resten med sked. Vad använder du för vaniljglas, Johan? Jag tror att det är typ GB's vanliga. Det de är tydliga med att det faktiskt är riktig vanilje. Det här är ju svingott. Och... Jag gillar det här också för du kan göra samma till hela familjen. Det är supergott. Du kan göra en liten vuxenversion och eh, ja, man kan variera sig jättemycket med det här. Undrar det skulle kunna funka med typ en så här körsbärsglass? Mm. För er som har sett Things to Do In Denver When You're Dead så har jag för mig att de gör något liknande där i också. I den här baren de alltid går in och beställer i och gör så boat boatdrinks. <tryck> All drinks. All drinks. Nu är ju den ungefär 30 år gammal också så jag har svårt att tro att alla här vet vad jag pratar om. Det här är ju vansinnigt gott. Vill ni se fler såna här sommardrinkar, kan vi säga så, alkoholfria eller med alkohol så tryck gärna på like. Har ni några tips på någonting som jag borde göra eller hur, hur lyfter vi den här, vet det, floaten ännu bättre? Att den flyter ännu mer. Det kommer komma så mycket dåliga skämt om det här. Jag bävar redan. Ja, skriv gärna en kommentar. Glöm inte att kolla länken i beskrivningen här under filmen. Om du inte redan har investerat i lite glas, se till att göra det. De är fruktansvärt bra. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det. Därför att jag är snart tillbaka med en ny video. Ha det bra så länge.